vad heter den här låten, någon som kan det förutom Sandra? Sommar i, ingen som kan, midnattssolens land. Fantastiskt vacker melodi. Hon ska ha mer applåder för självfallet. Men där är min lapp. Det är Hylse som har snott den. Kan jag få min lapp då? Tack så mycket. Tack så många. Då har vi ett nummer kvar innan fikapausen. Vad är klockan där uppe? Där blir det snabbaste kvällen. Det lovar jag. Vi spelar bara snabba låtar ikväll.